Kom nu så tar vi av dig skorna. Får pappa ta dig tröjan? Kom och hoppa upp här så... Kom här älsklingen. Kom ska vi ta dig skorna? Nej. Är du snälla? Pappa älskar dig. Nej. Jo. Nej. Kom ska du få en puss. Kom ska du få en puss. Ska du hoppa upp så tar vi av dig skorna där? Nej. Kom nu. Ska vi ha lite mat då? Nej. Inte?